Tjena Marcus Nyman och välkomna till en liten Redstone-video. Så jag har en ganska intressant maskin att visa här till er. Så ni vet hur hoppers är väldigt sega på att dra ut saker ur kistor. Så vi har en kista här till exempel som har så mycket items i sig. Om vi lägger bara en hopper här och lägger en sån här på, så kommer ni se att den är väldigt långsam. Den drar ut 2,5 iron per sekund. Så det är inte jättesnabbt. Det tar ungefär typ 11 minuter eller någonting. Jag kunde inte riktigt ihåg vad jag räknade ut det till, men jag för mig det var runt 11 minuter för att hela kistan ska tummas, och det är en enkel kista. Så det tar ju lång tid. Så tänk er återvinningscentralen på 90 EQ liksom. Det tar lång tid att tumma en kista på det här sättet, och det är så här jag gör det just nu. Så jag ville hitta en bättre lösning, och min lösning skulle först vara att det liksom, att den drar ut i olika kanaler och sen går snabbt och sen ner i samma kanal igen, vilket hade gjort processen att transportera item snabbare, men det hade fortfarande varit lika långsamt att tumma en kista. Så jag försökte komma på ett sätt att tumma kistan snabbare, och det här var vad jag kom på helt enkelt. Så jag vet att 90-avsnitten ligger lite efter, och den här videon lär antagligen komma upp innan jag uppfinner den här på 90-avsnitten. Men på 90-avsnitten så kommer ni få se när jag uppfinner den och när jag visar den för folk och grejer, för att det är spännande, deras reaktioner. Så helt enkelt, det här är vad jag kallar en fiberlina. Den går skitsnabbt, den här maskinen, på att tumma shulkerboxes och bara kistor överhuvudtaget. Och vi har sagt att 9 gigablocks är en hastighet som den här kör på. Så helt enkelt, en gigablock är att skicka ut 20 irons varje sekund. Det är alltså ett iron per tick, per game tick, som den här skickar ut ur. Men vänta nu, en gigablock är det. 9 gigablocks är den här på. Så att den här skickar alltså ut 180 block i sekunden. Det går snabbt helt enkelt. Och jag kommer visa hur den fungerar senare, men först ska jag ta och demonstrera. Så jag har gjort en bufferlampa här, och en lampa som sätter den på där. Så om jag sätter på den här så kommer den där lysa, för att maskinen är på nu. Och då kommer den dra ut objekt härifrån av en kista jag lägger där. Och jag klickar på den här, då kommer den automatiskt slå bort kistan och ta bort den här rätningen. Så jag tänker ta och lägga en kista här. Eller jag tänker nog ta och göra så här, bara för att ni ska se det lättare. För att den här kistan här, den är redan full. Så vi tar och tar den där kistan och gör den tom. Sådär. Så här har vi en tom kista som vi hade tänkt lägga in. Så jag tar och lägger den kistan där. Och vi sätter på maskinen. Så nu kommer den dra ifrån sig. Så om jag lägger in en sån här nu, så kommer ni se att jag kan lägga in en sån shulkerbox i en shulkerlåda. Okej, om jag lägger in den, ni kommer knappt se den. Så helt enkelt, om jag gör så här, så ska ni se hur lång tid det tar. Klara, färdiga, kör. Det går snabbt. Den tummar den här kistan på bara ett par sekunder. Helt enkelt. Och där är den tömd. Så snabbt gick det. Och vi kan klicka på den här nu, så kommer den slå bort den, så vi kan plocka upp den igen. Och den tas inte upp av maskinen helt enkelt. Det är därför den själv puttar ut det, bara för att du ska slippa att slå sönder maskinen om du har med pickaxe och såna grejer. Men vad är det här? Det finns en lampa som lyser. Och det står, åt det hållet så står det att, det är att den buffrar. Och buffrar, som ni vet, antagligen de flesta vet vad en buffer är. Men om ni inte vet det så har ni säkert sett det på typ YouTube, att en video buffrar. Det betyder helt enkelt att den liksom väntar, eller att den har ett lager som den har som en buffer, att det kan fyllas upp ifall det går för snabbt eller för långsamt liksom. Och i detta fallet så är det exakt det. Den har ett lager här under. Den kan tumma en enkel kista. Men om jag testar att lägga en till sån här kista här och sätter på maskinen, så kommer ni se att den kommer fylla sin buffer. Och det kommer hända alldeles strax. Där fyller den sin buffer. Så helt enkelt, nu går den lika långsamt som en vanlig hopper gör. Så alla de här maskinerna, och du kan bygga en väldigt stor buffer också, så att ni behöver inte oroa er om att det är en för liten buffer och det inte går att få mer, utan det går att få en större buffer. Det enda som är nackdelen är att det laggar servern mer i princip. Så då kanske ni undrar, hur fan går det här till? Hur kan den tumma så jävla snabbt? Och hur kan den tumma så jävla snabbt utan att det ens är en hopper under? Det är bara en sån där. Vi kan till och med sätta en sån här. Skulle jag gissa. Fast det, däremot, då måste jag putta den in med piston. Men det jag märkte när jag satt och forskade det här
var att Hopper Minecarts. Jag testade en Hopper Minecart för att min teori var att om jag la två stycken Hopper Minecarts bredvid varandra och sen puttade dem väldigt, väldigt slightly vänster så att det gick ett halvt block åt sidan, då hade ju båda de Hopper-blocksen eller Hopper-cartsen luggit under kistan båda två. Och då tänkte jag att men då kan du få dubbel Hopper action på en kista. Men boy var jag fel på det där. Det visar sig att den drar 20 block per sekund bara med en hopper, en hopper cart. Så jag lade 9 stycken i varandra och då får du en 9 gigablocks en 9 gigablocks lina helt enkelt. Så Neuratha Mechanics på 90 EQ då, om ni kommer från något annat ställe och jag aldrig sett mina online avsnitt så kanske det inte make nonsens alls. Men Neuratha Mechanics kom på det här och gjorde den här till consumer version. Så du kan göra en bättre, och jag har faktiskt gjort den bättre här. Så här är den basic principen. Du har mängder av hopper carts under en kista och det är allt. Men kolla hur snabbt den här tummerkistan, för det här är typ 60 gigablocks linje. Kolla här. Borta. En och en halv sekund eller någonting tror jag det där tog. Och du kan lägga på hur många sådana här som helst. Det går bara snabbare och snabbare och snabbare och snabbare hela tiden. Du kan ha en dubbelkista här ovanför om du vill. Det gör ingen skillnad heller. Och varje gång du lägger till en hopper cart så blir buffen större. Med tanke på att det är mer plats i det. Så den fördelar helt enkelt allting på alla hoppers. Vilket betyder att så fort du har fyllt upp buffen på alla de här 60 stycken hopper cartsen. Så kommer det tumma. Så jag kan tumma den här kistan flera gånger utan att den sakta ner. Det kommer fortfarande vara en buffer. För att den kommer inte kunna göra så i all evighet. Och du kommer behöva ha en vanlig hopper under till slut. För att kunna tumma den här. Så helt enkelt den här designen här borta. Den har sin där. Och sen är det en slab här. Bara för att du ska kunna sätta på och stänga av. Så om jag stänger av den här. Då puttar den hela här åt sidan. Och ni kanske märker att det är ett block här. Det är för att den här ska användas som sensor ifall den är på eller inte. Och den måste ju veta ifall det är ett block där så kommer den visa det som att den är på. Och är det inte ett block där så kommer den visa det som att den är av. Och sen är det vanliga hoppers här under och de pumpar in allting i den här kistan i sin normala långsamma speed. Så då kanske ni tänker, men varför är detta bra då? Varför, det går ju fortfarande långsamt här nere. Varför skulle detta vara bra? Det här är bra i vissa specifika situationer. Till exempel i återvinningscentralen i Neurethia så är det här jävligt bra på grund av att jag kan snabbt tumma av en kista och sen använda den direkt efter. Jag behöver inte sitta och vänta 11 minuter på att den ska tummas. Eller ännu värre, i min maskin jag har där just nu, vilket jag älskar maskinen och tack så mycket den som uppfann den maskinen. Men problemet med den är att den är väldigt långsam. Så om jag lägger i typ 10 stycken shulkerboxes, då tummar den en i taget. Och 10 stycken, ja det är 11 minuter per kista, vilket betyder att det går upp i timmar snabbt. Och det här kan tumma alltså hur snabbt som helst. Det enda du behöver göra är lägga till fler såna här. Så anledningen varför jag har 9 stycken på en consumer version är för att 9 stycken, det är helt okej värde. Du kan tumma typ en enkelkista och typ 70% mer av en enkelkista. Och de flesta consumer-snubbar behöver inte ha mer än så här. Och det laggar inte servern alls mycket att ha bara 5 eller 9 såna här igång. Så det är ganska lugnt. Men om jag ska ha en industrial version, då måste jag istället köra någonting i stil med typ, alltså en sån här, att det är typ att den putter ut dem där automatiskt. Ska vi se den här, ska jag. Så om jag har en sån här och så får den liksom finnas en maskin som puttar ut de här när de behövs. Och sen när de inte behövs får de åka in i kaktusar och levereras till systemet igen. Men problemet med det är att om du pajar en sån här, nu fungerar inte det. Men om du pajar en sån här så får du en minecart och en hopper. Du får inte själva minecart-hoppern. Så att du kommer ändå behöva sätta ihop dem och sen ladda om maskinen. Så det måste vara någon maskin som kan ha tillgång att ha mängder av såna här i systemet redan och så någon gång då och då så får du ta och fixa till dem liksom så att de sätts ihop igen och sen lägger dem i tanken.
Så det kommer bli en lite större version för industrial use. Men så länge det är consumer version så säljer nu Nerethia Mechanics den här versionen. och allting annat runt omkring här, det är bara för LED-lamporna och grejer. Så det är bara en väg upp i princip till LED-lampan. Och det är den här lilla grejen som skjuter ut lådan. Så att om jag har en låda här och klickar på den där knappen så skjuter den automatiskt ut den. Däremot har du en vanlig låda då och du klickar på den så fungerar det också. Det är bara, den kommer bara inte skicka ut den. Så du kan ha det liksom som en vanlig låda och bara tumma vanliga i den. Så här, du behöver inte tumma en kylklåda specifikt liksom. Och så tömmer den här. Men nu är buffen ganska full. Så den kanske inte kommer lyckas tumma allt där. Nej, exakt. Så där fylldes buffen. Och sen har jag en bufferlampa. Bara för att kunna se när buffen är tum. Så att jag vet när jag kan lägga dit nästa kista i princip. Och den tar från den här hoppern. Är det någonting i den hoppern. Det vill säga håller den på buffrar. Så kommer den skjuta ut till den där. Helt enkelt. Så är det fungerar. Ganska simpel design. Och väldigt cool design. Jag är jättestolt över den för att det känns så jävla gött att jag gick ut med målet över att försöka fixa problemet med att det gick väldigt långsamt och tumma kister. Och jag verkligen lyckades med det också. Alltså jag visste inte ens om att såna här hopper minecarts kunde dra ut så snabbt. Hade ingen aning. Och det verkar inte som att det är jättemånga som vet om det heller på internet. Så för att jag sökte upp det, jag hittade inte många videos som är alltså för tumning. De flesta videos var så här bara att liksom du ska tumma en liten pyttebit på minecarts eller någonting sån här. Men den här är ju purely bara för att tumma lådor liksom, kylkub också specifikt. Men i alla fall, om ni gillar videon får ni gärna ta tumme upp den. Om ni inte gillar videon får ni gärna ta tumme ner den. Om ni har några designer på det här, ni hade velat förbättra någonting, så får ni gärna skicka dem på Twitter. Och så hörs vi nästa gång. Ha det så himla bra. Hej då.